26 eller 27 anseren. Du har en månadslön på 20 700 kronor och får välja mellan två alternativ. En löneökning med 800 kronor. En löneökning med 4%. Vilket alternativ väljer du för att få en så hög löneökning som möjligt? Jo, så har du ska höja den där. Som du ska ha 20% hela då. Metod 1. Vad är det 20% tänkte jag? 4% ska det vara. Metod 1 då. Så har du hela. Som är 20 700 kronor. Och andelen. Så får du 4%. Eller 0,04. Då har man. Delen. Är lika med. 20 000. Eller jag är förvirrad nu. Jag har. Delen är hela. Multiplicerar med andelen. I decimal form så har jag hela är 20 700 multiplicerar med 0,04. Så 20 700 multiplicerar med 0,04 är 828. 828 kronor. Så ser jag här redan att jag väljer 4%. Därför jag får 28 kronor till. Metod 2. Så har ni 100% motsvarar 20 700 kronor. Andel 1% då blir det 207 kronor. Man dividerar den här med 100. Så får jag 207 kronor. Så 4% nu blir det 207 kronor. Multiplicerat med 4. Så får jag 207 multiplicerat med 4. Så får jag också 828 kronor. Så jag skulle välja om vi skriver svar då på den frågan. Vilket alternativ jag skulle välja? Alternativ B.